Välkomna tillbaka. Hon är en av Sveriges mest kända skådespelare med en lång karriär både på scen och film. Hon är känd som stark och väldigt bestämd och spelar på ett fantastiskt sätt. Det här handlar om Eva Fröling som också blev internationellt känd i Bergmans fan och Alexander. och Alexander. Boken som Eva Fröling nu har skrivit är... Ungefär som hon, fast ändå mycket mer. jag jag när jag läste den. Det är en fantastisk, ett fantastiskt språk, det är en fantastisk röst i den här. och det är ett väldigt smärtsamt innehåll. Moderliv har du skrivit mm. Och det här handlar om dig, och din bakgrund, och din släkt och ditt liv. Men det är en resa genom cancerland också, mm. på ett sätt som jag i alla fall aldrig har läst, läst tidigare. Nej, alltså jag började, tänkte först cancerresan, att den skulle stå ensam. Mm. Men sen så kände jag att för att kunna ta till sig det, så måste du ha en motsats. Och då tänkte jag, varför inte skriva in bitar av eh, mitt liv som också har varit väldigt fantastiskt? Mm. Så att det, det liksom handlar om livet också, inte bara döden. Men Det är nästan som man får följa med i ditt huvud också. För Minnen dyker upp från ditt liv, och samtidigt så är det hela tiden cancern som mm. lägger sig. Mm. Sida vid sida, mm. eller över, mm. eller som ett raster? Jo, men Det var tanken, att det skulle vara på det viset, så att man kunde förstå de där de kopplingarna. Mm. Och vi är ju många som drabbas av cancer. Mm. Det är ju helt förfärligt. Och, om vi, innan vi går in på det... för Det är också en kritik mot hur du blir behandlad och hur man blir fråntagen allt, eh, därför att man blir en patient. Mm. Eh, från att ha varit världsberömd internationell mm. skådespelare, mm. mamma mm. Vän allt vad man är innan, så blir man en patient mm. med slangar. och helt i händerna på människor. Mm. Det är också väldigt starkt i den här. Jag tänkte Om du skulle läsa inledningen... Mm. i den här boken. För det som är är att Du också är väldigt mycket mamma till dina två döttrar och har tagit hand om dem. Och, nu, och Du har varit stor och stark och hjälpt dem genom livet. Och Nu byter ni roller. Jag tror att jag har en servett här mellan benen, kan för det är så oerhört... Det är så drabbande att plötsligt konfronteras med den här texten. Mm. Man har lyft ut den utanför sig själv. Jag har nog varit rätt bra på att hålla emot alla de här känslorna. Mm. Eh, det är ju ganska länge sen nu. Det är väl fem år sen, 2016. Eh, och, eh, som, det är, jag tycker, eh, som jag fick be beskedet. Eh, och, eh, Sen började jag skriva då förra året, och då kändes det inte heller... Det var som att stapla upp det här på en hylla. Mm, så här ungefär. ska det vara ungefär. Men nu, när jag håller det här mm. i min hand, så, så är det med ett otroligt sentiment, verkligen. Mm. Mm. Nu har du bett mig att jag ska läsa det så då måste jag göra det. Och, hon hugger över mitt bröst, instinkt. Hon har svart hår, är liten som en myra. Hennes hjärta pickar mot mitt. Någon klipper hennes navelsträng. Sen är vi två. Hon ruvade i ett skyddande hölje i min livmoder. Ett moderliv. Jag, hon. Jag har blivit mamma till mitt första barn. Det barnet är stort nu och har egna barn. Nu sitter hon bredvid min säng när cisplatinet glider in i min ven En gång sitter hon där, sen släpper vi det mm. Det är så den börjar, din bok. Ja, och, och så var nog den här resan. att mm. Jag som jag skriver också i boken, jag lämnade mina barn på fastlandet för att jag kände att det här... Måste jag göra själv? Ja, absolut. För samtidigt så är det så att de finns ju där hela tiden. Mm. Det är en väldigt kärleksförklaring till dem. Mm. Eh, även om du alltid har sagt till dem förmodligen att det här fixar jag och det här klarar jag. Så finns de ju där och plockar upp dig när du behöver och tar hand om dig mm. när du behöver. Var det mm. svårt? Nej, alltså de, tjejerna är jättebra och vi, vi, liksom, vi är verkligen ett team. Mm. Vi har varit med om en del saker som har krävt oss allihopa. Och Där har det aldrig funnits tveksamheter av hur vi liksom ringar in ett problem. När det gäller, så finns ni där. Exakt. Mm. För det känner man ju. Men sen är det ju. Jag har ju känt dig, och, men jag hade ingen aning om ditt ursprung. Och det. Du skriver med samma på något sätt, raseri, i glädje, i vrede i alla de här starka mm. känslorna. Mm. något som jag fastnar för är ju galenskapen som du går tillbaka och upptäcker mer och mer som finns i släkten. Mm. Berätta om farmor och farfar. Nej, men det var så här att här Jag hade skrivit nästan färdigt boken och så kom jag över min farfars sjukjournal. Och det är ju ett pussel, det här livet med var man är, var man kommer ifrån och, och vad man ska. Och då när jag läste det... Jag har ju känt till att min farfar var tokig som attan. Men liksom, att läsa det i en väldigt välskriven faktiskt, sjukjournal, det var... Det var otroligt drabbande, därför att jag förstår att han var så vansinnigt instängd i sin galenskap. Men det jag såg främst, det var ju min farmor. Ja. Det, var ju det, det. det finns ju en scen i den ja. boken som farfar kommer hem och är ja. farlig och han galen. Han kommer hem efter att ha varit ute på en supresa. Mm. Det var ju det enda han kunde döva sitt sinne med. Eh, och... Eh, har ju liksom eskalerat i det här vansinnet då, med spriten och kommer hem och härjar med farmor och de anställda som fanns där. och Då bestämmer sig farmor att nu får du jävlar i mig vara nog. Så då ringer hon landsviskalen och säger att nu, nu kan ni komma och Hon går honom. väl in också fysiskt? Ja, hon går in fysiskt och ställer sig mitt på golvet. Ja. Tar på sig kläderna också för säkerhets skull mm. och hatten för att få lite power mm. antagligen. Och eh, förintar honom på något sätt utifrån sitt beslut att mm. nu är det jag som bestämmer här. Det, det är jag, inte jag du och din galenskap. Mm. Och, eh, och då kommer landsfiskalen. Mm. Med, tvångströja. Ja, med tvångströja. Och eh, snör in honom i, eh, i det. Mm. Och, då, och där lämnar hon honom. Då är min pappa tre år. Då åker de med honom till Ulleråker. Och sen blir han kvar där i tio år. Mm. Då fanns det ju ingen medicinering, utan det var ju bara så att, säga, att vara ute i friska luften och kratt och kratta och kratta, mm. och kratta för att hålla det i stången. Mm. på något sätt. Men du, det, det som man också får en känsla av här när man läser, eh, det är ju att du växte upp i ett eh, bra hem, mm. mamma och pappa. och mm. eh, liksom Det fanns mm. mycket kring dig som mm. var ensambarn. Mm. Men vi var, ju arg, vi var ju arga, och sen mm. blev det ilskor. som jag skriver för Det är en mm. väldig skillnad på att vara arg och vara ilsk. Arg är ju liksom någonting som är en kronisk historia som puttrar bara. Men ilsk, det är ju liksom som en attack. Och det har jag mycket i mig, att jag är blixtsnabb i, i mm. känslan. Och så går det över. Och så går det över. Och så var det hemma. Och så var det hemma. Men det var, var, ändå, det men det var raka rör där. Det var raka rör, det kan man säga. För det finns en väldigt kärlek till dem. Mm. Otrolig. Till, till både mina föräldrar. Man får i boken följa med om mitt i den här cancerbehandlingen så blir mamma eh, mer och mer dement, mm. och så måste ni, du försöka hantera ja, det. Fast nej, det var ohyggligt eh, jobbigt, men det är ju liksom livet. Man kan ju inte fastna i olika känslor som man tycker är jobbiga. Man får ju försöka utverka någonting av det också. När, när du blir patient... Man, man går ju från en identitet och mm. får en helt annan. Ett personnummer, och man lägger sitt liv i händerna på förhoppningsvis väldigt duktiga läkare och personal. Vad var det för transformation? skulle du säga? Alltså problemet är ju då att jag är så, så kallat ett känt ansikte, en känd person som eh, i de här sammanhangen tydligen inte blir riktigt verklig. Utan Jag fick ju liksom kämpa igenom det hela tiden. Och Det där, det blev liksom en krigszon, på något sätt. Där Man har en föreställning av mig som kommer in i det här sjukrummet. Ja, vad var den, tror du? Ja, alltså den, den är ju ohantelig om man inte lyssnar och ser patienten om man bara tror att det här är någon som skrider omkring och har kommit ut från Fanny Alexander och vidare mot Karolinska. Liksom. Mm. Alltså det är ju, I mean, I, nej det är svårt. Jag har för du alltid var varit väldigt svårt. liten som ju alla blir i en sån här situation. Jag var nog inte så liten, det kan jag tala om för dig. Det var jag var inte... nog mest ilsk, ilsk var ja. det. Hjälpte det det ja, var ilsk. Det gjorde det. Därför att om man, om man samlar ihop sig i sån här ögonblick i livet som vi alla har av olika slag så får man ju liksom en spjutspets mm. som, som eh, där man inte liksom förlorar sig själv i något som är oerhört plågsamt och jobbigt. Därför det är bara du som kan styra det här, egentligen. Menar, det är du som står som skeppare på den här båten. Allt annat är ju bara ett smörgåsbord som presenteras mm. men du måste liksom veta vad är jag i det här. Och det var mm. därför jag hamnade också på Akademiska. För Du ville inte bli den patienten som du kände att du blev som på, de ville att jag skulle bli på Och Vad ville de att du skulle bli? Ja, de ville väl, vill väl att jag skulle göra som de säger, och det är inte min bästa gren. kan jag säga. Så då bytte du sjukhus. Ja, och, och det Akademiska gick väldigt snabbt. Till Uppsala. Mm. Och Där mötte du en ja, riktig läkare. <gå> Vad är det som är så bra i en sån läkare? som du beskriver? Vad är det hon har? som du tycker bra? Hon höll undan eh, min eh, roll. Alltså Jag fick vara en ömtålighet. Som hon, som hon kunde hjälpa. Mm. Eh, och, eh, som du litade på? Ja, som jag litade på i det. Mm. Och sen efteråt så liksom öppnade, öppnade vi upp för vilka vi, våra identiteter var. Som hon är ju en fantastisk, skicklig tumörkirurg och jag var då den här aktrisen som hon också hade respekt för. och sett– och så vidare mm. Men bara i absolut sista ögonblicket. Mm. Men Du den här resan, du går in i väldiga detaljer. För Det är precis som att det här bara kommer upp om och om igen. Vad du har gått igenom. Mm. Och det är ju plågsamt och smärtsamt att läsa. Samtidigt så undrar jag vad det här gjorde med dig nu när du ser tillbaka och har skrivit om det här. Alltså I mitt fall så var ju det här en onödighet. Det var En läkare som sjabblade bort... Eh. Så alltså, prover som vi alla tar och får ta. Vid du var din vanliga genetolog ja. och det skulle tas cellprov. Nej, det skulle inte alls tas något cellprov utan det skannades över buken och jag tänkte ju inte på det. För att du hade uppnått en viss ålder? Eller? Nej, därför att jag var där på en rutinundersökning. Ja. Och Så att det, det här var ju en riktig fadäs, verkligen. Och då kunde den här cancern ha upptäckts ja, mycket tidigare? Mycket tidigare, absolut. Mm. Och Sen fick du bekräftat när du gick till ytterligare ja. en mm. För Man får ju vara med när du får cancerbeskedet. Som ju bara det är ju för de flesta man bara tänker. nu dör jag. Mm. Det tänkte inte jag. Nej. Det är det som är intressant, att du bara börjar din fight då, mm. på något sätt. Nej då. Jag tänkte så här, du dör inte nu, Eva. Utan Du går hem bara och berättar det här för flickorna. och Sen gör du det du ska. Mm. Väldigt fokuserad. Mm. mm. Det, det, det som, jag tänkte, som jag frågade dig om vad, vad gjorde det här med dig, tycker du att när du har skrivit om det här och fått se det på det sättet. Alltså man... Det öppnar ju upp för en, en oändlig sårbarhet. Alltså, jag är ju så rörd så att jag, jag måste ju liksom nästan måste hålla andan nu när jag pratar om det här. Mm. För det. Och det är bara bra. Det, det måste man, man måste ju knäcka det där någon mm. gång. Eh, men <clears throat> alltså, nu, några år senare så... Drabbas man oftast som cancerpatient av konsekvenserna av strålning och cytostatika? och så vidare. Du kan få nervsmärtor och kroppen liksom reser sig långt senare <hör> i protest mot behandlingen. behandlingen. Mm. Så Man betalar ett pris. Aha. Då skulle man sätta in sina åtgärder. med... Samtal, olika kroppsterapier... och så vidare. Mm. Inte precis efter, för då vet man inte vem man är. och var mm. man står. Men då är man helt lämnad av ja. vården. När man är utskriven. Mm. Och det är också ett exempel, ett möte med en kontaktsjuksköterska som verkar väldigt bra. Mm. och Sen går hon på semester mm. i, sex mm. i sex veckor. sex veckor, mm. helt fantastiskt. -"Jag kommer var? finnas här för dig." Du nämner inte så många vid namn. Du nämner ju dina döttrar. och Eh, och Sen får man gissa sig till vissa namn som du, <laughs> man aner, som du både tycker om men också har en vrede mot. Mm. Sen så är det mycket... Men Ingmar Bergman nämnde du. Han såg dig när du var svag mm. några gånger, så mm. du tackar honom för det. Mm. Jag tackar honom för det, för att det, mm, det blev plötsligt så enkelt i hans hjälp. Beskriver beskriver att jag hade fått... Eh, ett... Alltså ett fruktansvärt rygg, alltså ryggskott i kombination med allt möjligt stress i mitt liv. Så att, Då sa han bara... Du kan, här har du nyckeln till min lägenhet. Mm. Flytta in där, du så ska du se att det ordnar sig. Och det gjorde det. Mm. Och Sen är det ju med Fanny du tar Klivet ut i världen. Och du säger hade jag gjort det och följt det här och inte suttit hemma med ett litet barn kanske jag inte hade fått cancer. Men det vet man inte. Det är en tanke, men det är ganska ointressant i och för sig. Men, ja. Men du har ju faktiskt ju inte dragit det för att dra upp dina rötter, och du flyttar. Hela tiden, ja, och bygger hus. Ja, och... Det är otroligt provocerande för andra, men jag tycker det är fantastiskt. Och nu är det ett nytt boende på Livet gång. är ju så kort, så man måste ju skaffa sig olika utsiktspunkter. Ja. Du har hela möblemanget med dig, mm. eh, och sen så bara kan du titta åt ett annat håll. Och nu det, är snart flyttar in en ny... det ska man välgörande. Du flyttar in i en ny bostad vid mm. havet. Mm. på Kommer stanna där? Nej, det vet <laughs> det man vet inte. Jag inte. <laughs> nej. Nej. Det som inte finns så mycket av är dina kärlekar i livet. Alltså Förutom dina döttrar, förstås. Mm. Men. Män. Ja. Men, de är men. liksom inte närvarande riktigt i boken. Mm, nej, jag... Nej, det är de faktiskt inte. Jag tycker att... Eh... Det här, det, här, det, här, det här är ju ett stråk som jag skriver, alltså som, en, som, en, som en tråd, som en helhet. Och Jag tyckte att det var viktigare. att ha ett stråk och sen liksom fylla på. sen Men ingår men, inte de i stråket? Ja, alltså, men inte, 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 inte i den här boken. Nej, de kommer sen. Men det finns ju ett stråk här. Men, äm... Man får leta lite. Mm. Längtar du efter att möta kärleken? Och Absolut. Leva med en man? Mm. Därför, det är ju också väldigt intressant, för man, du är ju, opereras ju i underlivet i moderlivet på något sätt, och sen när du är färdigbehandlad... Jag fattar det ingenting. Då får du en glasstav när du ska därifrån. Mm. Nej men alltså Det området vad... är ju precis lika... som du gör illa dig ett knä så får du ju nästan bättre behandling eh, med... Eh, rehabilitering. rehabilitering. än det här. Det här är ju så skämmigt på något sätt. Jag fattar inte det. Vi, vi kommer ju alla från det här röda, slutna rummet. Mm. Så att jag... Eh, det märkte jag ju sen när jag kom ut mm. och skulle ha de här återbesöken att eh, det var otroligt egenartat. Och väldigt mycket okunskap och, och inte så mycket känslighet i det här. Berätta om glastavan. Du får ingen ja, förklaring själv. Nej, alltså, nej, jag får inte det. men det tog jag ju snabbt reda på mm. genom den kvinnan som jag sen, sen möter i... Eh, i stan, mm. som hade då, eller som har den här affären, som, som har utifrån sina erfarenheter utarbetat jättemycket bra saker för kvinnor. Mm. Och, och våra havererade underliv, och även män. Mm. Alltså, det är ju inte bara en cancer som slår ut ett underliv. Det finns ju oändligt mycket annat som är förfärande. Mm. Tokiga förlossningar och massa stress som landar i underlivet. Det är otroligt plågsamt, också för många unga tjejer. Mm. Så glasstaven var ett sätt? Glasstaven var en, en rehabiliteringsstav. Kan man säga. För att hålla ingången öppen? Ja, därför att det är rupterat. Med strålningen så rupteras slidväggarna. Och med en ruptering blir det ju liksom som bubblor och då söker de sig mot varann så att man kan lätt växa igen. och Bara den informationen i det sammanhanget när du ramlar ut från en cancerbehandling, det är inte så där mm. jätteroligt. faktiskt. Mm. Du, det är ju ett tag sen, men det är ändå blivit så närvarande för dig. när du har skrivit har Det är en väldigt drabbande bok. Känner du att du kan släppa det nu? efter boken och lämna det? Nej, det tror jag aldrig man kan. Alltså en gång cancer, på något sätt alltid cancer. Alltså det ligger ju där. Alltså har man haft den, de tokiga cellerna som har liksom skapat den här cancerhärden, mm. då kan det ju komma tillbaka. Och då tror jag kanske inte att jag är lika kaxig. Mm. Det är ju en kaxig, stark röst mm. mitt i det här, även om mm. den bland svajar. Mm och du måste be om hjälp? fast mm. du har svårt för det? Mm. <går> Nej, det har jag inte. Har du inte det? Nej. Aha, okay. Jag fick en känsla av att du skulle klara dig själv. Och lämna fast jo, men alltså, och... Om det är bara är en samling idioter runt omkring, då måste man släppa gardet. Det är så jag menar. Men alltså, be om hjälp, det ska man alltid göra. Mm. Jag tror att den kommer vara till hjälp för många. Jag hoppas det. Mm. Jag, jag hade stor behållning av att läsa den. Här. Tack, tack snälla tack för att du hella, kom hit, och tack. lycka till med flytten igen. <laughs> ja.